interpellation 624 av Roger Hedlund, SD, nyanländas bostadssituation. Interpellationen ska besvaras av statsrådet Mehmet Kaplan, MP. Varsågod, statsrådet. Fru talman, Roger Hedlund har frågat mig om regeringen avser att följa Boverkets förslag och tillåta nyanlända att gå före i bostadskön och att erbjuda fastighetsägare, bostadsbolag och privatpersoner en premie om de väljer att i första hand hyra ut till nyanlända. Boverket genomför för närvarande en kartläggning och analys av boendesituationen för asylsökande i eget boende och för personer som har beviljats uppehållstillstånd på grund av skyddsskäl, så kallade nyanlända. I kartläggningen ingår bland annat att redovisa bostadssociala aspekter. Boendesituationen för barnfamiljer ska ges särskild uppmärksamhet. Uppdraget ska redovisas senast den 15 oktober 2015. För att ge regeringen en bild av vilka handlingsalternativ som står till buds för att få till stånd en ökad tillgång till boende för nyanlända som idag fastnar i anläggningsboende, fick Boverket också i uppdrag att redovisa vilka åtgärder som kan vara möjliga. Denna del av uppdraget redovisades den 2 mars 2015. Regeringen har inte tagit ställning till något av de många förslag som ingick i Boverkets rapport. Det är dock främst genom nybyggnad av bostäder som bostadsbristen kan mötas inom rimlig tid, vilket också framgår av rapporten. Regeringens politik kommer därför att i huvudsak vara inriktad på att på olika sätt stödja ökad nyproduktion av bostäder. Tack, fru talman. Tack för det. Då går det till interpellanten Roger Hedlund, SD. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack så mycket, bostadsministern, för det svar som du har kommit in med på min interpellation i ärendet. Jag ser dock att jag inte får så mycket svar av bostadsministern. Man väljer att passa lite grann på frågan. Och jag skulle gärna vilja höra lite tankar kring de här förslagen. För att hade Sverigedemokraterna fått de här förslagen på bordet, så hade det varit ganska självklart för oss att tycka att inget av de här förslagen är intressanta. Men däremot så ser vi att regeringen har skickat ut de här förslagen på remiss. Och då är det möjligtvis så att något av de här förslagen är intressant. Och då skulle jag gärna vilja veta vilket av dem det är. Fru talman, i den här rapporten så föreslår man till exempel att man ska ge förtur i bostadskön till nyanlända. Man ska ha en nationell lägenhetspool och anmälningsplikt av lediga bostäder. Man föreslår alltså också att det ska finnas en hyresgaranti och riktade premier till alla de kommunala bostadsbolag, privata fastighetsägare och privatpersoner som till exempel hyr ut i andra hand till de som väljer att i första hand hyra ut till nyanlända. Man pratar också i den här rapporten om att använda sig av den buffert som alla kommuner har, eller de flesta kommuner har, för att kunna erbjuda till exempel svaga grupper i samhället där man exempelvis har gett lägenheter till kvinnor som flyr från sina misshandlade män. I det här förslaget så föreslår man att man även ska utnyttja den här bufferten för att tilldela nyanlända. Man vill också underlätta i större hand till samtycke för andrahandsuthyrning. Det ska alltså vara lättare än vad det är idag. Man pratar också om att föreslå en statlig exproprieringsmöjlighet utav kommunal mark. Och på lite mer lättförståelig svenska så handlar det alltså om att möjligheten för staten att kunna gripa in och tilldela mark till byggherrar som vill bygga. Alltså en väldigt inskränkning utav kommunallagen och den kommunala självstyre som vi har i Sverige sedan väldigt många år tillbaka. Man pratar också om att föreslå modulstäder, någonting som vi vet kostar extremt mycket pengar och som vi också är oroliga för vad det kan leda till för kåkstäder framöver. Och frågan är ju om det är en långsiktig strategi egentligen för att skapa fler bostäder idag. Det här är alltså en väldigt intressant rapport med tanke på att faktiskt regeringen skickar ut den här på remiss. Så att jag vill återigen ställa en fråga som jag inte fick svar på i min interpellation. Hur ställer sig regeringen till de här förslagen som Boverket kommer med? Och vilken anledning skickar man ut det här på remiss? Vad är det i rapporten som verkar intressant? För att från min sida och Sverigedemokraternas sida så är det ingen av de här förslagen speciellt intressant överhuvudtaget.
Att ge förtur till nyanlända i bostadskön före svenska som har stått länge och behöver bostad i minst lika stor utsträckning som nyanlända tycker vi är en ren diskriminerande åtgärd. Så att med det, fru talman, så önskar jag gärna en tydlighet från regeringen. Tack för det. Statsrådet, varsågod. Tack, fru talman. Jag skulle vilja lyfta frågan ett snäpp till att ta upp det jag hade i mitt anförande. Trots att jag var väldigt tydlig, särskilt i slutet av anförandet, så frågar Roger Hedlund samma fråga igen. Och jag misstänker att frågan kommer att repeteras. Jag sa så här, regeringen har inte tagit ställning till något av de många förslag som ingick i Boverkets rapport. Jag vet inte om det är tillräckligt tydligt, men jag kan repetera det några gånger. Men jag kommer inte göra det, för jag vet att Roger Hedlund kommer att repetera sin fråga åtminstone två gånger till. För när en myndighet som dessutom faktiskt har ett ansvar, den är utsedd. Vi har inget ministerstyre i Sverige, utan vi styr genom den typen av informella myndighetskontakter, men också den typ av regleringsbrev som varje år då skickas. Och det är där styrningen består i. De informella myndighetskontakterna är ingen styrning, utan det är att försöka få in information om vad som händer. Om man då tittar på vad Boverket har sagt, så stämmer inte det riktigt det som Roger Hedlund beskriver här av förslagen. Det Roger Hedlund refererar till återfinns i rapporten som två separata förslag med varianter som Roger Hedlund då i sin fråga väver ihop till någonting som i bästa fall skulle kunna liknas en fri tolkning av det Boverket har skrivit. Men när Boverket skriver en rapport så är det helt naturligt att skicka ut det på remiss för att höra vad andra tycker om detta. Roger Hedlunds åsikter i frågan är numera kända eftersom han har skrivit den här interpellationen. Och det tackar jag för. Och för mig som bostadsminister, och som jag också sa i mitt inledningsanförande, så handlar det om att få igång nybyggnationen. Att regelförenkla. Att se till att befintliga beståndet används på ett bättre sätt. Att se till att skapa incitament för att det som byggs blir klimatsmarta. Att se till att det som byggs dessutom är av sådan art att vanliga människor med normala plånböcker kan efterfråga det. Att det som byggs är i högre grad än idag hyresrätter. För det är det som efterfrågas, och det är den efterfrågan som tyvärr inte har mött ett utbud under föregående mandatperioder. Så från regeringens sida så har vi en tydlig politik som kommer att skapa fler bostäder genom bland annat det stora bostadspolitiska paketet som vi aviserade i mars månad, som innebär cirka 6,7 miljarder kronor, varav 3,2 miljarder kommer att gå till ett investeringsstöd som kommer att leda till att ungefär 15 000 små klimatsmarta hyresrätter med riktvärden för hyror kommer att byggas i Sverige. Det är bostadspolitik, det är aktiv bostadspolitik. Och det är det som kommer att leda till att bostadslösa människor som länge har efterfrågat en aktiv bostadspolitik också nu har en möjlighet att faktiskt kunna få lägenheter och bostäder som inte bara riktar sig till de som har de tjockaste plånböckerna. Tack! Tack för det. Det går till Roger Hedlund, SD. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack bostadsministern igen för det svar som du menar att du förmedlar. Vi har sett från Boverket i den här rapporten att under 2015 och 2016 kommer beräknas beviljas 80 000 uppehållstillstånd per år. Tidigare år har det legat på ett snitt ungefär på 27 000. Bostadsbehovet är alltså skriande, och man räknar ut att bara de som får uppehållstillstånd med de anhöriga som därtill också tillkommer innebär 38 500 bostäder per år behöver byggas. De senaste åren så har det legat på ungefär 40 000 per år. Vi har nått en liten topp nu på närmare 50 000 per år det senaste året. Också förmodligen orsakat av att just konjunkturen går väldigt bra. Börsen går väldigt bra, kopplingar som oftast är starkt kopplat för att man ska ha råd också köpa bostäder och liknande.
för att kunna bygga. Men Boverket har också kommit med en rapport där man visar på att det behövs 600 000 lägenheter de senaste, eller närmare 11 åren som kommer nu. Det behöver byggas 71 000 per år. Det ska alltså tilläggas då, det jag nämnde nyss, att vi har en topp nu och lyckats byggt 50 000. Vi behöver 38 500 varje år bara för att klara av de uppehållstillstånd som beviljas enligt regeringens politik nu. Och i rapporten så behöver man bygga 71 000. Och ert förslag från regeringen är att vi ska bygga bort bostadsbristen. Det här går inte ihop. Det kan ju alla räkna ut själva. Och kollar man rent historiskt så ser man att i början på 90-talet, eller under 90-talet förutom 93-94 och i början på 2000-talet så hade vi en balans på bostadsmarknaden. Det byggdes ungefär lika mycket som befolkningen ökade. De senaste 8 åren så har vi sett att en nettoinvandring till Sverige, alltså en befolkningsökning på 630 000 personer på 8 år. Samtidigt har det byggts 250 000 bostäder. Det går alltså åt fel håll. Vi ökar befolkningen mer än vad vi bygger. Och det är såklart inte orsakat utav dig, herr bostadsministern, utan det är ju en orsak utav alliansens politik. Men den har ju också varit påhurrad ifrån de rödgröna sidan att vi ska ha den här typen av ökad invandring till Sverige. Så att jag funderar lite grann, när vi har en sån situation på bostadsmarknaden idag, när vi samtidigt ser att det finns 50 miljoner flyktingar runt omkring i världen som är i behovet av hjälp, som inte har möjlighet att komma till Sverige, som lever under miserabla förhållanden i krisens närområden, när UNHCR skriker efter pengar för att kunna skapa humanitära förhållanden där. I den situationen så fortsätter regeringen att utöka invandringen år för år till Sverige och samtidigt skapa en så kraftig bostadsbrist så att vi kommer se en hämnad tillväxt i Sverige för att vi människor har ingenstans att bo. Företag som behöver rekrytera folk har inte möjlighet att göra det för det finns inte bostäder för de som vill jobba i storregionerna och liknande. Hela det här är orsakat utav att man inte har framförhållning på invandringspolitikens område. Och det svar jag får i interpellationen här, det är att man ska bygga mer. Men uppenbarligen så räcker ju inte det här bygget utav bostäder gentemot den ökade invandring till Sverige. Så att utav den anledningen så vill jag gärna ha ett svar ifrån bostadsministern. Är de här förslagen något som är intressant att genomföra? Jag förstår att regeringen inte har tagit ställning, men du kanske kan hinta ändå hur du ställer dig till de förslag som har kommit ifrån Boverket. Tack. Tack, då går ordet till statsrådet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag skulle vilja lyfta frågan om det här med bostadsbrist. Vi vet att det finns många kommuner runt om i Sverige som inte har bostadsbrist. Så det skulle enligt Roger Hedlunds i så fall logik innebära att de kommunerna skulle kunna ta emot väldigt många nyanlända. Det är en fråga som jag bara, det slog mig när jag satt och lyssnade på Roger Hedlund. Om vi skulle komma upp i siffror på 70-80 000 nyproducerade bostäder per år. Vi ligger på väg mot 50 och mot slutet av mandatperioden så kanske vi får upp de här siffrorna. Vi vet inte. Kommer då Roger Hedlund att se till att Sverigedemokraterna kommer att byta fot när det gäller den typen av nyanlända antalet som Roger Hedlund pratar om här? Skulle det ändra Roger Hedlunds och Sverigedemokraternas syn på nyanlända, på flyktingar? Skulle ni plötsligt få en annan syn på det här med migration? Eller är det kanske bara så att Roger Hedlund och Sverigedemokraterna i två interpellationer idag använder bostadsbristen för att lyfta en annan fråga som är den egentliga hjärtefrågan och elefanten i den här kammaren? Tack. Tack för det. Då går ordet till Roger Hedlund, SD. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, jag kan recensera lite grann vad bostadsministern kommer säga i sitt sista anförande, för att jag har debatterat den här frågan väldigt många gånger med honom. Och det svar man får är att Sverigedemokraterna ställer grupp mot grupp. Vi är ett enfrågeparti, vi kopplar alla frågor till invandringen. Och precis som du nämnde nu, om inte en bostadsbristen fanns, skulle vi då vara för invandring? Ja, är det ett svar, tycker du, på de frågor som jag ställer i interpellationen? Nej, jag tycker inte det. Jag vill gärna ha ett svar här. Är man beredd att genomföra de förslag som Boverket
föreslår här. Kan vi få en hint? Känns det svårt att svara på de här frågorna? Jag tycker inte att det är speciellt svårt. Utan om man föreslår att nyanlända ska få gå före i bostadskön, en sån diskriminerande åtgärd mot alla svenskar som har väntat hur länge som helst på att få en bostad, det är en ren diskriminerande åtgärd. Och det är inte så svårt för mig att stå och säga att ett sånt förslag går inte igenom om jag får bestämma. Det sånt svar skulle jag gärna också vilja ha ifrån bostadsministern. Så istället för att svara på frågorna så får man oftast de här motfrågorna. Så i den här interpellationsdebatten skulle jag nu gärna vilja ha ett svar, för att jag har ställt den här frågan tidigare i ministerfrågestunder och fått det svaret att Sverigedemokraterna kopplar allting till invandring, vi är ett enfrågeparti, vi ställer grupp mot grupp. Jag undrar vem det är som ställer grupp mot grupp när man föreslår diskriminerande åtgärder mot de svenska som har stått och väntat länge i bostadskön. Så, fru talman, jag skulle gärna vilja ha ett svar från bostadsministern nu. Hur intressant är de här frågorna? Kan du säga rakt av här att vi kommer inte ha speciellt riktade premier exempelvis till kommunala bostadsbolag och privata fastighetsägare och privatpersoner om man väljer att låta invandrare gå före i bostadskön till få tillträde till en lägenhet? Tack. Statsrådet, slutreplik. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det blir naturligtvis möjlighet att diskutera bostadspolitik en annan gång. För just nu så diskuterar inte Roger Hedlund bostadspolitik. Utan han svarar inte på mina frågor om Sverigedemokraterna och Roger Hedlund kommer att ändra sin syn på migration och nyanlända. Ifall vi når till de siffror som Roger Hedlund har satt upp som ett mål för att vi faktiskt ska kunna ta emot fler flyktingar till Sverige. Den frågan tycker han att han parerar skickligt eftersom han då har en motfråga som handlar om ett förslag som en av Sveriges oberoende myndigheter faktiskt har kommit med en rapport. Och det försöker han både kleta ner och smeta ner sina debattmotståndare med genom att säga att vi skulle ha föreslagit något sånt här. På slutet så vände Roger Hedlund och sa, frågade en gång till retoriskt, är det det här ni vill? Men under själva inlägget så hörde jag mycket tydligt två gånger, och det går att titta på protokollet, där han säger att vi föreslår detta. Och det här tycker jag är ett märkligt sätt att debattera bostadspolitik på. Jag är mycket mer intresserad av vad det är för bostadspolitik som Roger Hedlund och Sverigedemokraterna har som ska leda till att vi får de här tiotusentals nya bostäderna med eller utan flyktinginvandring. För att det är grunden för den typ av debatt vi har att vi måste ha tydliga besked. Regeringen har lagt 6,7 miljarder kronor. Det är pengar som bland annat ska gå till investeringsstöd som ska bygga små, billiga, klimatsmarta hyresrätter. Det är pengar som ska gå till stadsmiljöavtal, vilket gör att kommunerna kan bygga kollektivtrafik med hjälp av statligt stöd. Och det är pengar som kommer gå till kommunerna för att de ska kunna påskynda planprocessen. Det leder Sverige framåt och det bygger Sverige starkt. Tack så mycket. Tack för det. Då är debatten med anledning av interpellation 624 av